Bilbyggarna presenteras av MTO, nybilsförsäljning, biluthyrning och verkstad. Payback Lubricants, smörjmedel för motorsport och industri. Och Meguiars. Ja, bilintresse, det har man ju haft ända sedan en liten grabb. Alltid gillar jänkar och sånt där, men har aldrig blivit att jag hade någon jänkar i Sverige. Men jag började bygga en sån här då, en hot rod hemma i Sverige. Och den, jag bestämde mig för att åka hit och då sålde jag den innan jag varit färdig. Nej, och sen då så var det läger att åka. En god vän till mig hjälpte mig med jobb på östkusten. Och då åkte jag och under tiden jag var där så träffade jag en av grabbarna som jobbar på Boyds då. Och då passade jag på frågan om de hade någonting eftersom jag visste att det var många svenskar som jobbade där redan innan då, om jag säger, tidigare. Och han sa, ja, hör av dig när du tycker det är läge, och då gjorde jag det lite senare på året och så började jag där då. Och Boyd bygger hot rod-bilar då, som hög kvalitet och väldigt dyra bilar. Och det är väl inte egentligen därför jag började, men det var ju som ett häftigt ställe om man säger så att börja på. Det är ju det bästa man kan göra, att jobba med sin hobby. Men för mig personligen så var det nästan så att det var som för mycket. Och då var det ingenting så här på hobbysidan, utan man var i princip trött på det när man kom hem. Så var det under lång tid. Och sen nu, det sista jobbet jag har nu, som är på en firma som heter All American Racers. Tidigare har vi gjort bilar där då, en del racerbilar och sånt där. Men nu är det ingenting sånt. Nu är jag inte bilbyggare, om man säger så, på dagarna. Utan då blir det sånt här på helger och kvällar. Så att det är ju bra att man har fått igen hobbyn, om man så säger. Men ändå så hade jag ju jänkare här och lite kul bilar. 55 skever och någon Galaxy och några Corvette har jag haft och sådär. Och så sen har jag kommit in på 32 då, som är den klassiska hotrodden. Så den är ju shoppad en hel del, ungefär 4 tum, 100 mm. Vilket gör den ser mycket fräckare ut, tycker jag då. Sen har vi ju naturligtvis den som de kallar konsummotorn då, men det är ju en småblock skeva, en 327. Och så har jag satt en automatlåda bakom då, med överväxel. Ford 9 tums bakaxel med trumbromsar, American Racing hjul. Ja, baklysen är Pontiac. Inte svämmorslucka, utan jag kör med skuff då, som jag tycker är lika bra. Då kommer jag använda bilen på ett annat sätt. Eftersom jag jobbar med en del svenskar då, på de ställen jag har varit, så känner man ju att amerikanerna tycker att det är bra killar, om man säger så. De har bra rykte och gör bra jobb, och de är plikttrogen och allt det här. Alltså man är van från, i alla fall jag var van från i Sverige. Och det där har jag märkt också. De vet ju egentligen inte vad Sverige är. Det är utan Sverige, det är Schweiz och Skandinavien. Det är vad de vet. Och då Sverige är ju en del av Skandinavien. Så att de vet inte, gemene man tror jag inte vet vad en svensk är för någonting. Så det är en svensk arbetare. Men de jag har kommit i kontakt med, de har ju jobbat med svenskar och känner en del svenskar. Så de är positiva till svenskar, det är helt klart. First of all, I'm just going to say huge respect for him. Because, you know, I've worked with quite a few when I was working at Boyd's. I was lucky enough to have a few that worked here at Foos Design. And what I love about the Swedes is, you know, I may have an idea in my head of what I want to build. I can sketch it, put it in front of them, and say, okay, this is what I want to build. They get to add their 10%. And they built something that's 200% better than whatever I wanted. And, you know, it's craftsmanship and quality and that type of builder that I love working with makes my job easy.
If we talk about Pelle, what can you say about him? He looks like Drew Carey. But no, Pelle was great to work with. I worked with him at Boyd's, and you know, he did a lot of chassis work for us and also helped me a lot on the Roadstar, building a lot of the billet pieces, the grill, and you know, just an amazing craftsman and fabricator. Ja, och när jag började då på Boyd's då, så visste jag ju själv egentligen inte hur det gick till i själva bilbyggandet som sådant, och speciellt hot rods. Jag menar, man har väl sett hur en Volvo sätts ihop och sånt där, men just det här var hot rod byggande, det känner jag ju inte till mer än det man har gjort själv hemma och så på hobbybasis. Men och tekniken då, det är ju att man bygger ett chassi, man monterar på kaross och alla tillbehör som styrning och bromsar och motor, låda, bak och framvagn. Eventuellt skärmar och huv, och så man bygger i princip bilen klart. Utom då, det är ingen finish på grejerna, utan då tar man ju isär allting när allting är klart, och så är det iväg för lackering, krom, och hopsättning, och så sen blir det ju då inredning och slutmontering. Den vägen av byggandet, den som sagt kände inte jag till, men den har jag ju lärt mig här. Och sen var jag också på ett ställe där vi byggde då prototypbilar. Ja, det blir en helt låtsasbil, alltså den är fullskalig, men det är bara lera, alltså lera under lackeringen. Det är en lermodell helt enkelt som man har målat. Så det ser ut som en perfekt bil då. Men även då gjorde vi också nyckelfärdiga som man kunde köra med dem. Vi har en väldigt bra grej som vi har just här då, som är svängningsfilen som är mittemellan filerna då. Så att det är bara att backa ut och ställa sig mitt i gatan i princip och vänta tills det är klart. De här mellan de här gula linjerna. Och så är det ju såklart mycket mera trafik då. Men det funkar bra. Ja, det här med framtiden här, det har man ju, det funderar man ju ganska mycket på. Det är både och. Jag menar, här är ju jättehärligt att bo och allting. Det är väldigt lätt att bo här när man har sol och värme för att jämna. Nästan så att det är svårare på något sätt att flytta hem än vad det var att flytta hit. Jag vet inte om det är därför att man är äldre eller vad det är, men det känns ju som inte att man ska flytta hem och jobba i alla fall. Jag har ju syskon hemma i Sverige och det drar ju. När man blir äldre då skulle jag tro att då vill man ha de nära sig. Men det, jag vet inte. Jag kan inte säga hur man ska göra. Alltså det, ena dagen är man si och andra dagen är man så. Samtidigt så jag känner mig inte som en amerikanare. Jag känner mig som en svensk fortfarande. Det kommer jag aldrig att ändra mig, tror jag. Jag menar, har jag varit här i 20 någonting år så borde man ju nästan ha känt så. Den dagen det blir dags för att pensionera sig, det är då man får ta det riktiga beslutet att antingen bo här eller Sverige eller båda och. Det vore naturligtvis det bästa. Sen är ju frågan om man ska vara en längre tid här eller en längre tid i Sverige. Det är väl antagligen så det kommer att bli, tror jag, att man alternerar mellan Sverige och här. Jag har ju brorsan i Eskilstuna. Och han och jag är ganska nära nu då. Man blir närmare och närmare med ju äldre man blir. Ja, jag vet att ni har äpplen i Sverige, men här kör jag med apelsiner. Det tycker jag är lite bättre. Och tyvärr är de lite omogen nu, så att
går inte riktigt att äta. Och sen vet jag att jag har talgoxar då, men jag har ju kolibri, så jag har en kolibrimatare här då. Så kommer de hit och stoppar in näbben här då, så dricker de det här sockervattnet. Nästa stopp på den här lilla resan ni kommer att få göra, det blir till Erik på Scandinavian Street Rods. Och Erik har ju också varit här i många år och byggt hot rodbilar och racerbilar. Och hans verkstad ligger borta i City of Orange, som är cirka halvtimmes bilkörning härifrån. Hej, jag heter Erik Hansson. Jag flyttade hit till Kalifornien 2001 och började bygga hot rods och bilar. Och sen 2012 så bor jag här i Orange och har byggt min nya verkstad bakom mig här som bedriver min verksamhet just nu. First time I saw you and your smiling face was a warm and sunny day. För mig började bilintresset när jag var liten, fyllde år, så fick jag leksaksbilar och tyckte det var kul, tror jag. Sen när jag var 12 så byggde jag min första go-kart och plogade upp en jordbana på gården hemma som vi körde runt. Och sen så byggde jag någon go-kart åt mina kompisar, så var helt plötsligt 2-3 stycken som körde. Och det fortsatte hela tiden. Och när jag var 17 så fick jag en gammal Popular Anglia av en släkting som hade stått ute, som jag renoverade. Och fick ihop och lackade, så den var precis klar när jag hade fått körkort när jag var 18. Sen har jag bara hållit på och byggt bilar, fixat. Sen så fortsatte jag att laga bilar och måla bilar. Men så köpte jag en gammal rostig Ford 32 ram en gång. Som var så dålig så att den måste lagas så mycket. Så att när jag har lagat den så att det här går att göra nya ramskenor. Så började jag göra ramskenor och sen där så telefonen ringt. Jag tycker det är roligt att åka med gamla grejer, för det är liksom hot roddings ursprung och sidventilar och A-Ford motorer. Så här är en trimmad sidventilsmotor jag tänkte åka med. Och bromsar cirka 600 hästar med kompressor på den. Så om den håller ihop så borde vi kunna attackera rekordet ganska bra, tror vi. Så för att göra bilen mer lättarbetad så har jag ju karossen som på en funny car. Så vi kan lyfta upp den och så står den öppen sådär. Så vi kan komma åt och jobba med den. Jag har två söner, Anders och Karl. Anders var 6 ungefär när vi bodde i Sverige, så byggde jag den här midgetbilen åt honom. På 50-60-talet så hade de midget racing här i Amerika. De körde på ovala banor med bilar som var nedskalade från fullskaliga bilar som deras papper hade då. Titta på bilder, och så byggde jag den här från början. Den gjorde från platt plåt, kuppad och lackerad på den fin. Så nu sitter en 5,5 hästars Honda-motor i, så den går rätt så bra. Efter att jag håller på med bilar byggt där i Sverige och började handla grejer från Amerika, så såg man ju att det såg kul ut och vädret var bra. Det började känna lite folk här, så det var ju spännande. Så vi hyrde en kondo i Huntington Harbor utav en bekant. Och stannade där i 2,5-3 månader. Hyrde in mig i ett garage hos några gubbar uppe i Irvingdale. Och satte ihop två karosser där och ett så kallt speed shop, för nya rosterkarossen hade kommit ut och de som tillverkade dem hann inte med att montera dem, så att jag monterade sådana karosser. Sen åkte vi hem till Sverige och kom tillbaka i en snöstorm. Det var ju lite kallt då, men vi jobbade på
Men så ringde de igen från SoCal Speedshop i april och ville ha fler karosser, så åkte jag över en månad då och satte ihop några stycken till. Så jag fick ett 2-års visum och när de 2 åren har gått så ansökte de om ett nytt visum med att vi fick visa att vi hade faktiskt ökat handeln mellan länderna. Och under den tiden så sökte min fru för grönkort eftersom hon är sjuksköterska då. Det var behovet av sjuksköterskor här i Amerika då. Så efter 6 år så lyckades vi få grönkort och det tog lång tid i väntan där. När jag flyttade hit till Amerika då var jag tvungen att starta en firma, ett aktiebolag, för att få mitt uppehållstillstånd. Och det var ju spännande. Och ren tillfällighet så hyrde vi en lokal i Huntington Beach. Visste inte var Chip höll till eller de andra heller. Och det var liksom meckat för hot rodding. Många firmer runt omkring där. Så började sätta ihop ramar och sätta ihop karosser som är vanligt då. Och snart nog så fick jag en order från Chip att bygga ett chassi åt honom till en bil han skulle ha själv. Han kallar den för P32. Det är en 32-roser som ser ut som en flygmaskin i nosen och har en Lincoln V12 i. Så den byggde vi i ramen, eller chassit och karossen till den. Så han var nöjd och vi hade kul och vi kom bra överens. Eric is an amazing talent as well and so knowledgeable about the older cars and you know, really is a true American hot rodder. He knows what parts go where and he's actually got a couple of my cars at his place right now that we've been working on together for a few years. And he knows exactly which parts are going to make this car cool and what to do with it. And just a true, shall we say, American artist, you know, building hot rods here in America. För några månader sedan så köpte Chip Foos en original 32 av 5-fönsters Ford. Och han ville ha ett gammaldags chassi som passade bilen. Han tänker väl sätta in i kompressor och matad sidventilsmotor. Men det skulle vara gammaldags alltsammans med originaldroppad framaxeln, gammal quick change axel och så vidare. Och jag har gjort några stycken sådana chassin som jag har förstärkt på olika vis som faktiskt ser original ut som om Henry Ford skulle ha gjort det. Det är liksom vår målsättning då. Och Chip tyckte att det verkade bra så att vi håller på här några veckor då. Satt ihop den här så den är strax klar. Tiden att bygga en sån här racerbil från början till slut utan lack och där då. Det är i vart fall 1000 timmar, det går nog på mer innan det är färdigt, så det är ganska omfattande. Kunderna vi jobbar åt, det är ju entusiaster allihop. Vanliga människor och en del rika människor. Det är ingen större skillnad på deras önskan. Faktiskt en del som designers och konstnärer och så vidare som har den estetiska känslan med grejerna. Det är ju det handlar om, att få stil på det med gamla grejer och kanske enkla medel. Sen finns det ju många stilar och arter utav det vi håller på med. Det är så individuellt, det är kanske det som gör den här hobbyn, den här verksamheten spännande då. Det är bara att försöka producera kvalitet. Så det finns kanske större, det fanns ett stort, mycket större behov här. I början var det mycket som helst. Vi satt ju mest ihop karosser och rullande chassin. Men efter den ekonomiska krisen kom så har det dalat en hel del. Men vi har fortfarande fullt upp. Det är alltid 1 eller 2 väntetid på mina jobb då. Min pappa lägger ner nästan för mycket tid i garaget. Han är nästan 60 och han jobbar 14-16 timmar om dagen när han vill. Han har alltid varit där ute. Jag satt nog som en 2-åring och såg på honom när han håller på ute i verkstaden. Det var så han såg efter mig. Min lillebrors intresse för bilar är stort sett som min, inte något vidare. Vi ser mer på Erik, han har tagit stort sett allt och lämnat något, inget för oss. Ja, det är intressant att vi inte är så här stort bilintresserade för att vi har ju allt runt oss för att vara det, men för någon orsak så tycker vi mer om teknologi och datorer och sånt. Den ska bli ett likadant chassi som Chip till en annan gubbe. Det står på kö sådana här gamla grejer. Här i trailern står vår andra racerbil som vi byggde först då, Belly Tank. Den är gjord av en bensintank från P38 Lightning. De är hängande under karossen eller under flygplanet när de skulle flyga långt bort. Så de började gubbarna på 50-talet att bygga racerbilar utav. Så det här är faktiskt en gammal original Belly Tank som var racerbil på 50-talet. Snabbast har kört till 229,8 miles. Motorn vi sitter i just nu är en trimmad A-Ford-motor. 1930 A-Ford block med Volvo 16 ventilers topp på.
Och vi har bromsat cirka 700 hästar, lite drygt 700 hästar ur den. När man har fått ihop bilen då för ett race och man har alla jobbarna gjort, kommer och står på startlinjen och starten säger att nu är banan din. Det är en ganska skön känsla, jag måste säga. Det finns ingenting i vägen. Det är rakt, inga hinder någonstans. Det är bara att dra på och köra så fort det någonsin kan. Min mamma kör bil nu, men det gjorde hon inte i början. Det började stort sett bara för några år sedan när vi började göra Land Speed Racing uppe i El Mirage och Bonneville. Riktigt intressant. Det var första gången jag fick se min egen morsa köra bil på så vis. Hon är som vanligt fin, försiktig tjej så där. Och nu sitter hon och kör fort. Det var något helt annat. Coolaste morsan i området. Ja, det är min frus hatråd. Den står mest nu för tiden. Vi har inte haft tid att åka så mycket. Vi kör mest racing. Men han är kul. Gammaldags, helt och hållet. Quick change, flathead V8. Lite trimmat. En speciell fyrväxlad aluminiumväxlåda från fransk sportbil som heter Comet. Yeah, they fade away. Ja, när man åker på det här viset i värme nu i nästan november så känns ju svenska vintern och kylan och snön ganska långt avlägsen. Faktum är att man tänker aldrig på det längre, man blir väldigt fort bortskämd. Streaming in.